4 semi. Ferrero SF har ledningen 7 He's from Heaven. Är där en bit ut i banan innanför 3 non-stop shell just nu i ledaryggen 2 Princess Coron lägger ner i 3 även 5 Gliding Eagle. 7 He's from Heaven. Ny ledare upp till 500-ringen 500 meter. Kilometertiden 13,6. Här kommer 5 Gliding Eagle. Tar strax plats i andra spår med i ryggen då. 3 non-stop shell. 3 rytter nu för 1 BT Svenkor. 3 på innen 2 Princess Coron invändigt som 4. 9 Siroshi. 4 rytter 10 Kite Runner. Följs av 11 Kurt Cobain. På innen avslutar 8 BBS Hampel. 6 Don't Ask, Don't Tell. 1200 meter till mål. Seb Jonasson med Claes Sjöström tränat ledande 7 He's from Heaven. Har travat kilometern gör det på tiden 15,2 strax ut på slutrundan. 7 He's from Heaven i ryggen 4 Semifredo SF. 5 Gliding Eagle där i andra spår. Lite lucka har vi till 3 non-stop shell. 1 BT Svenkor på gång via 3. Ut på långsidan 7 He's from Heaven, par längder till 5 Gliding Eagle. På innen 4 Semifredo SF, uppe som 4 ett BT Svenkor, en bit ner 10 Kite Runner. Mindre än 600 meter till mål med en längd till godo ledande 7 He's from Heaven. 5 Gliding Eagle är där på utsidan i ryggen ett BT Svenkor i ledaryggen Semifredo SF. 7 He's from Heaven, 5 Gliding Eagle. Utvändigt Mohanda i närkamp, en bit ner, BT Svenkor utan lucka, Semifredo SF i upploppets början. 7 He's from Heaven, 7 He's from Heaven, Gliding Eagle utvändigt. He's from Heaven, Gliding Eagle med det övertag sista biten in mot mål. Det är 5 Gliding Eagle. Gliding Eagle och Magnus sa just 2 nummer 7 He's from Heaven och 3 nummer 4 Semifredo SF ordningsföljden 5, 7 och 4. Broder Mattias tränar Magnus Djuse körs fram till Gliding Eagle. En häst som han känner sedan tidigare. Om det fanns lite spetsfunderingar med din förra vinnare Magnus, så var det väl inte direkt det du åkte ut med nu? Nej, han hoppade ju sist bakom bilen och han kanske inte riktigt att fatta att han, grejen med bil och nej, jag tog bara en lång start också så att sen, ja, lite tuff inledning såklart, men nej, han gjorde det bra, han var stark. Jag tänkte ju säga det, är det styrkan han lever på, om inte annars så visade väl han det just nu. Ja, nej, men han har ju lite fart också, men som sagt, han är stark och rejäl. Ja. Ta oss i sista 500 in mot mål, vad har du för känsla där, Magnus? Nej, jag hade väldigt mycket att köra med, så det kändes bra. Det kändes som att jag skulle kunna utmana Sebs häst. Och, ja, han avgjorde också. Verkligen. Mercedes Soli nästa, vad har du för tankar där? Jag smyger med och får försöka spurta lite till slut, men hon kan ta många till slut. Hon är ju en bra med det, så att hon visar lite form senast hon satt fast också, så att, det är lite spännande tycker jag. God tur. Tack. Segerdefilering får vi av Gliding Eagle och Magnus och Josef.